1352 eller Matte 2 BSC Vux 5 T103. Okej, nu ser vi. Vi ska lösa den här ekvationen A först. Så ser ni här att Z i ettan kallar vi den. Och sen tvåan och sen trean. Ettan och tvåan kan vi eliminera Z. Och sen därför de är redan motsatta. Och ettan och trean kan vi även eliminera Z. Så kommer vi till så. Två olika. Så om vi kan börja här nu då. Ett och tvåan först. Så har vi x är med y är med z lika med 39. Och sen x är med y så är med z lika med 1. Då har vi den här är 0. Så har vi 2x och 2y är lika med 40. Eller om vi dividerar allt med 2. Så får vi x och därmed y är lika med 20. Så vår första är x och därmed y är lika med 20. Så tar jag en annan penna. Det ska vi använda 1 och 3. 1 och 3. Jag måste använda alla space som finns. Så har vi x adderar med y. Subtraherar med z. Nej, adderar med z. Är lika med 39. Men vi har x subtraherar med y. Subtraherar med z. Oj, det var ännu bättre än jag trodde. Då har vi 0 där och har vi 0 där. Så har vi 2x är lika med 4, 24. Dividerar vi med 2, dividerar vi med 2. Så har vi redan x som är 12. Så vi ska skriva vår här nu då. Nej, det var för kort. Så har vi x är lika med 12. Om vi vet vad det är x nu så kan vi läsa även i här. Ska bara rätta en annan penna så att ni ser det. Så har vi 12. Och därmed y är lika med 20. Så har vi negativ 12. Negativ 12 där. Så y är lika med. Vad heter den? 8. Så vår y här är lika med 8. Ja. Vad ska vi använda ettan då? Ny penna. Ska vi använda ettan för att lösa z. Varför ettan är enklaste? Därför att z i tvåan och trean är negativ. Så det är lite svårare att hantera den. Så har vi x plus y plus z lika med 39. Har vi 12 här. Adderar med 8. Och z är lika med 39. Det här blir 20 plus z är lika med 39. Subtraherar vi med 20, subtraherar med 20. Så har vi den här är 0, så har vi z är lika med 19. Så z är lika med 19.